Linjära ekvationer, del 1. Vi ska titta närmare på vad linjära ekvationer och vad linjära funktioner är. Jag tänkte att vi skulle börja med ett exempel. Jag har skrivit en ekvation här. 5x minus 2y lika med 8. Ganska typisk linjär ekvation. Man brukar använda mer än en variabel, det är inte nödvändigt. Och man, vanligtvis har man med x och man har med y på det här viset. Det här är en linjär ekvation av två skäl. Det ena är att vi har variabler med här som står rena för sig själva. Det är inga kvadrater, inga roten ur eller några andra konstigheter. De enda konstigheterna vi har, det är att vi har någon form av konstant framför variablerna här. Så vi har 5 gånger x minus 2 gånger y, eller om vi vill det plus minus 2 gånger y. Här på högersidan har vi inga variabler, det hade vi kunnat ha. Vi har bara en konstant och det är okej för den här gången på högskolan när vi pratar om linjära funktioner där. Så är det en liten annan grej, då får vi inte ha några konstanter på det här viset. Men på gymnasiet så är det alldeles okej att köra konstanter på det här viset. Det här är en linjär ekvation. Lite mer allmänt så kan man säga det här. Att en linjär ekvation är en ekvation som är summan av en ekvation med summan av en eller fler variabler som är multiplicerade med konstanter. Och de här konstanterna brukar man kalla för koefficienter. Så vi har till exempel här en ekvation. 7x minus 15z plus 3 gånger x plus 2 gånger y plus 20. Det här är en linjär ekvation för vi har variabler här multiplicerade med någon konstant framför sig. De här koefficienterna. Det här är inte en linjär ekvation för att vi har här 7 gånger x. Den ser fin ut, men här har vi x gånger y. Det betyder att x är inte bara multiplicerat med en konstant utan med y också. Och y är inte bara multiplicerat med en konstant utan x också. Så den är inte en linjär ekvation. Det är linjära ekvationer. Vad är en linjär funktion då? Jo, om vi tar en sån här linjär ekvation och sen så löser vi ut en av variablerna. Oftast är det y man löser ut, så skriver man y som en funktion av x. Vi har någon form av uttryck här. Om vi har x så kan vi räkna ut y. Då kan man göra det till en linjär funktion på det här viset. Här skriver man explicit att y är en funktion av x. Och ser ut på det här viset. Här är ett funktionsuttryck. Det här då blir en linjär funktion av det. Och gränsen mellan vad som är ekvationer och funktioner är lite luddig. Och folk är inte så noga med var gränsen går. Speciellt inte med linjära funktioner och linjära ekvationer. Men skriver du på det här viset, då är det tydligt att det är en funktion. I det här fallet så har vi egentligen en ekvation med två stycken variabler som vi kan sätta var en som vi vill. Här har vi en oberoende variabel x och en beroende variabel y och då har vi en funktion istället. All right. Så från en linjär funktion, från varje linjär funktion för den delen, så kan vi skapa en linjär ekvation, så kan vi skapa en linjär funktion genom att lösa ut en av variablerna och sen göra det till ett funktionsuttryck. Och det var det. Del 1 av linjära ekvationer. Vi ses i nästa video. Hej då!